Hej hej, det här var Charare. Idag så ska vi spela in den efterlängtade sminkvideon som ni har frågat efter. Och jag kommer köra på en ganska vardaglig sminkning. Det är jätteviktigt att ha en bra dagkräm. Och jag kör på Dermalogicas. En bra kräm får ju också att sminket att hålla längre. Sen så tar jag concealer. Jag kör på Max. Och jag brukar ha på ganska mycket under ögonen. Det är ganska roligt på den. Och jag brukar även ta ner den lite längst upp på kindbenen. Och det markerar ganska bra sen när man har lite mörkt under. Jag brukar även köra lite concealer rakt mitt på näsan. Okej. Sen så brukar jag ha på mineral foundation. Jag brukar använda en som heter Jane Eyedale i vanliga fall. Men jag varierar även och har den här. Den är lite mer billigare, lite mer budgetvariant, men funkar jättebra. Som heter Une. Inte för mycket, men inte för lite heller. Precis lagom. Sen fyller jag i mina ögonbryn. Då har jag en med tre olika färger som Makeup Store. Jag tycker det är väldigt viktigt med mina ögonbryn och markerade ögonbryn. Mascara så har jag haft en från Telescopic L'Oreal i alla år. Sen så har jag ett stick från Bobbi Brown som jag tycker är helt magiskt. Det använder jag för att markera lite. Då brukar jag dra ett streck. Näsan, två streck. Ja. Och ett där. Oj. Jag har inte avslutat helt, för läpparna är varma, men jag brukar ha den här, bronzer, skimmer, den är lite allt igen. Och den är från 17, den finns i London vet jag. Då blir det automatiskt det här ljusare skimret längst upp. Som är ganska fint som highlighter. Sen så har jag läpparna, jag har haft lite olika, men jag gillar de här färgerna ni ser. Den är från NYX och den här är från Max Factor. Och jag har läpparna på hela läpparna för att det håller mycket längre. Jag har även ett lite så att säga, glansigt så att säga, skimmer som är lite mer krämig som jag köper på Sephora. Den kan jag också ha ibland bara på mitt på näsan. Om man vill kan man ha på kinderna, men nu har jag den efter att torra den mycket. Och man kan ha den även ovanför läpparna för att få lite större läppar. Det var allt för idag. Tack för att ni tittade. Hoppas att ni har lärt er någonting. Ha det bra, hejdå!